Hej! Nu har ni kommit till Hexagon Metrology. Vi har en monter här där vi visar portabla utrustningar och stationära utrustningar för att mäta olika saker. Vi har på denna sidan en lasertracker. Vårt senaste tillskott i Leica-familjen. Mäter vi långa objekt, stora volymer. Den här lasertrackern kan vi också mäta stora volymer och andra detaljer, bilar, lastbilar, flygplan. Vi har då till den stora lasertrackern diverse handhållna enheter som den här T-proben som man kan använda när man mäter. Och det är en av våra fördelar. Ja, här har vi våra mätarmar, romerarmarna. Det här är sexaxlig där vi kan provmäta. Ni kan ta mätpunkter på detaljen. Och vi får resultatet presenterat på skärmen. Vi har även en mätarm här borta med en scanner på. Så vi kan scanna av detalj. Och det är presenterat grafiskt på bildskärmen också. Det här är våra portabla produkter som jag har visat nu. Och vi har även då stationära koordinatmätmaskiner. Vi har på denna sida en optisk mätmaskin. Den mäter då utan beröring. På andra sidan har vi en koordinatmätmaskin med en scanner på som scannar detaljer med automatik. Här ser vi lite olika produkter från C. Johansson och Tesa. Handhållna mätorn, mikrometrar, skjutmått, höjdmätare etc. som också tillhör Hexagons sortiment. Och det här vi har sett nu är väl i princip det som vi har visat upp här på mässan. Vi är väldigt stolta över vad vi har att presentera. Det är bra produkter vi har. Tack så du ha. Tack. Och lycka till med mässan. Ja, tack för att du har.